Nu ska vi dyka rakt in i huvudet på en speldesigner. Han bygger just nu upp en virtuell fantasivärld på internet. Och det är ju troll och svärd som det brukar vara när det är fantasy. Men han får sin inspiration från ett lite annorlunda håll. Jag är creative director, eller game designer. Och vi jobbar med ett MMO-spel som heter Mortal Online. Och jag jobbar med själva spelutvecklingen och spelvärlden och omgivningen i spelet, känslan i spelet. MMO-spel, Massive Multiplayer Online. Du kopplar upp dig tillsammans med andra människor och spelar tillsammans. Så att du kan kommunicera med andra människor, du kan slåss mot andra människor, du kan samarbeta med andra. Till skillnad från många andra tv-spel där du spelar själv. Vi kan göra lite som vi själva vill i den här världen. Och vi följer kanske inte alltid en utsnitslad bana. Och i fallet med Mortal Online så har vi velat göra just den här frihetskänslan så stor som möjligt. Vad är dina inspirationskällor? Framförallt så tror jag att den kommer från vår egen värld. Jag hämtar inspiration från böcker, från film och från musik. Alltså mycket går ut på just det här att omforma verkligheten. Det kan vara Roms 12 stadslagar som vi återskapar i spelet fast gör dem till 13 istället. Eller kejsar Nero som anklagades för att bränna Rom. Att det har hänt i vårt spel fast det var inte Nero som brände utan det var någon annan. Det kan vara hur geologin har format efter ett meteoritnedslag eller efter ett vulkanutbrott. Sånt som faktiskt ser orealistiskt ut i sig själv. Vi har någon slags sci-fi eller fantasy i vår egen värld. Och att ta in det i spelet och utgå ifrån det så har man en bra grund tror jag. Och sen bygga vidare på det för att göra det där liksom snäppet extra för att det ska kännas riktig fantasy. Eller det kanske inte var en meteorit som slog ner, det kanske var gudarnas förbannelse istället. Det är lite intressant för att vi har såklart ett monster i spelet som är en rotvälta, eller snarare som lever under rotvältor. Det är inte säkert att träden välter bara på grund av vinden, utan att det finns parasiter som lever i träden som gör att de välter, tar över trädet och sen är det snarare de som kamouflerar sina tentakler som rötter och sticker ut de här. Så att hade det här varit i Mortal Online så hade det kanske varit ganska illa ute i närheten av en sån här. Svampar är jätteintressanta. De finns överallt och de har alla möjliga märkliga och konstiga saker för sig. Väldigt många insekter i regnskogen har specifika parasitsvampar som kan ta över dem. Så sporer som infekterar insekterna och tar över dem på olika sätt. Och det som fattas är väl bara att ge svamparna eller svampsporerna någon slags medvetande, så skulle det bli en fantastiskt obehaglig mekanism att använda i spelet. Det finns myror som odlar svamp i grottor och sen skördar de här svamparna efteråt. Vilket såklart är ett skitcoolt uppslag för att göra ett levande insektssamhälle eller ett grottsamhälle som såklart odlar svampar och sen skördar de här svamparna. Man kan också tänka sig att man skulle kunna odla större svampar som tickor på gigantiska träd för att sen urholka de här tickorna och bo i dem. Nej, det här är våra träskmarker, alltså det är en träskdjungel. Och det är hemvist för en av våra ödleraser. Den här civilisationen odlar alltså tickor, en slags svamptickor på träden. Så de använder som plattformar för sina boenden. Du kan se dem här i förgrunden också.
Så jag vill gärna själv uppleva det jag vill förmedla till andra människor i spelet. Att om vi ska få ridning, att du rider en häst i spelet att kännas trovärdigt, så tror jag att det finns en stor poäng att jag själv ger mig ut och rider eller försöker rida. Inte för att jag kan, inte för att jag är särskilt duktig på att rida, men för att det finns små detaljer som verkligen som får det där lilla extra att hamna på plats. När man researchar någonting och tar reda på mer fakta. Att jag kan se Malmö slott eller Malmö fängelse hålla på avstånd. Men jag kan vara här och uppleva det och jag kan läsa det i böcker. Jag tror att det är lite olika saker, men jag tror att man behöver alla element för att skapa en enhetlig upplevelse. Det tror jag absolut. Jag tror att miljö är jätteviktigt. Man kanske inte alltid tänker på miljön, men för många spelare så är det jätteviktigt, för andra spelare så fyller det en mindre viktig funktion. Eftersom de är ute efter action. Men jag tror att som sagt historien och miljön är en slags ramverk som spelarna alltid kan luta sig tillbaka på. Det är så jag vill att det ska vara.